Och hej, jag vill uppmärksamma en märklig sak här som jag upptäckt alltså. Om vi går in på Transportstyrelsens sida då och så söker vi på personliga skyltar. Ja, nu drar jag till med lite droger här va, för jag ska visa er hur orättvis den här marknaden är. Då börjar vi med kokain då, som är en ganska stark drog. Inte provat den själv. Och den är naturligtvis inte tillåten. Ja, men det var jättebra. Ja, men gör jag så här. Söker jag på heroin här. Jag har ju sökt tidigare som ni ser på listan där. Söker jag då på heroin då. Då borde den logiskt vara inte tillåten. Men det var den ju. Här kan man få ha en heroin på en vanlig skylt och en liten skylt då. En MC och moped. Och vad säger alla heroinister eller kokainister om det? Att deras hallikar på min sand kör omkring med heroin på. Men kokainisternas hallikar, de får bli nekade direkt och använda sina skyltar. Och det är jävligt diskriminerande mot droger kan man ju tycka då. Och det är ju inte bra på något sätt. Nu ska man ju inte använda droger heller. Men ni förstår grejen va? Att man, kokain är ju inte tillåten. Nej. Men heroin alltså som ni såg här. Är ju och inte. Men sen kan man ju kalla sig för hallik också. Det är ju liksom. Ja, där kan man ju inte kalla sig för det får inte det plats. Men annars är det ju liksom. Ja, det är lite märkligt. Hantering av personliga skyltar av Transportstyrelsen. Och de har ju haft det här ganska länge med personliga skyltar. Och jag förstår inte varför de inte har sållat ut de där drogerna för länge sedan. Nu blir det ju väldigt, väldigt svårt där att sälja för den ena parten. Men den andra, hon får ju fritt fram där med sina skyltar och kör omkring på marknaden. Då tänker jag då på heroinisterna som har lite fördel gentemot kokainisterna som inte får köra runt med sina skyltar. Ja, och det har vi ju som sagt var bevis på här än en gång. Ni som inte har tittat där, nytillkomna tittar här på YouTube kan ju även titta nu igen att den är inte tillåten kokain. Ja, vad ska man göra? Ja, jag får ju nog ringa Transportstyrelsen och vara lite kränkt igen. Och ja, nu är jag inte verkligen drogenist eller heroinist eller kokainist på något sätt. Men jag vill ändå påpeka den här markanta skillnaden och orättvisan i det hela. Som jag hoppas ni håller med mig om. Och jag ska nog vara lite grym på Transportstyrelsen i detta fall. Det får jag lov att säga. Jag får vara riktigt hård mot dem när jag ringer. Ja. Så jag får tacka för uppmärksamheten och ha en riktigt bra drogfri dag. Hej.